one who put power out there. The other learn how to video. Oh, how to go. Ma, so kolla. Bok dina fötter. Så lyfter man den så. Så. Sen går man bara så här. Så. Om man vill springa och jogga, då kan man göra så här. Vill man springa, då gör man så här. Nu är det slow motion.